Banker har varit på tapeten otroligt mycket. Vi har gått igenom en penningtvättsskandal bland framförallt Swedbank, men alla banker är ju just nu under lupp. Så frågan är, är det här ett köpläge eller är det bara början på någonting större? Tänkte vi ska ta och kika lite mer på banker i det här klippet. Om vi tar och börjar med Börsen första kvartalet 2019. Vi har haft en positiv första kvartal. Börsen går starkt och framförallt allt då januari februari reste det sig och sen mars har varit ganska okej. Okay. Banker däremot, där står det lite mer still och i många fall faktiskt ganska kraftigt nedåt. Kollar vi fyra storbankerna i Sverige så ser vi att ledande är Handelsbanken 7% upp för första kvartalet 2019. Värst har det varit för Swedbank. Det är väl få som har missat det vid det här laget, men minus ungefär års sedan årsskiftet. Och det här är med utdelning återinvesterad, för nu har alla bankerna delat ut, så jag har lagt på den återinvesterat och då blir det ungefär 26% ner. Och det är ganska tydligt här. Vi har två tillfällen där kursen har rasat ganska ordentligt. Och det var ju framförallt då första gången Uppdrag granskning dokumentären publicerades och senare i samband med årsstämma. Vdn får sparken och det uppdagas ännu mer insider, eventuell insiderhandel och grovt svindleri. Nu får vi se vad det här faktiskt realiserar sig i. Men det är klart att någon tänker tanken. Okej, okay, nu har vi en av de fyra storbankerna som just nu är 25 billigare än vad den var sedan årsskiftet. Och tar vi just och kika på Swedbank så ser vi att väldigt många köper Swedbank-aktien just nu. På Nordnets kundbasis så har antalet Swedbank-aktieägare ökat med 72 sedan årsskiftet. Så väldigt många köper på under de här ganska kraftiga fallen. Och huruvida det där är en framgångsrik strategi eller inte? Ja, det får ju framtiden avgöra. En del resonerar säkert. Okej, här har vi en stor systemkritisk bank. Att de går i konkurs? Ja, sannolikheten är nog ganska låg. Men om de nu repar sig, att det här är en överreaktion som snart får ett stöds upp det är inte heller sannolikt i närtid, utan det finns fortfarande mycket frågetecken som ska redas ut och allt har ju inte ännu lagts på bordet. Nu har man dessutom ingen VD och ska hantera den processen också. Men eh, aktieägarna ökar på och fler blir det som äger Swedbank aktien. Det var väldigt mycket handel i samband med uppdraggranskning och och likaså under veckan där bolagsstämman hölls där också aktien föll kraftigt och handeln var väldigt intensiv. Men ungefär 50 miljarder svenska kronor har försvunnit i börsvärde sedan årsskiftet. Så det är klart, det här är en dramatisk nedgång och då är ju frågan är det här början på någonting större, eller är det här botten har varit? Ja Det vet vi inte. Men man bör nog åtminstone fundera både en och två gånger för det är väldigt oklart allting. Vad är det här kommer att realiseras sig? Kommer det att komma någon bot? Och har vi fått reda på alla transaktioner som har gjorts? Och om det nu även utreds insiderhandel och eventuellt grovt svindleri, vad får det för konsekvenser? Så att man behöver följa det här ytterligare lite för att försöka reda ut de här frågetecknen innan vi kan säkert säga vad blev resultatet av den penningtvättsskandal som Swedbank har varit med i. Än så länge befinner vi oss verkligen mitt i stormens öga. Men det är spännande att följa och många eller i princip alla storbanker nu i Norden det är ju klart att de har extra eh, övervakning på sig just nu. och Många som är eh, ifrågasättande kan det dyka upp fler potentiella penningtvättsskandaler eller har vi nu liksom, lagt allting på bordet? Än en gång, vi vet inte. Så, eh, framtiden får ju avgöra vad faktiskt eh, blir av det här. Men det är otroligt spännande att följa eh, och framförallt när det är så dramatiska kursförändringar Börsen har en viss historia av att överreagera. Men eh, det betyder ju inte att det nödvändigtvis är här botten har nåtts, utan fler saker kan ju dyka upp. Jag vet inte. Jag kanske lämnar det med fler frågetecken än svar, men det är för att läget är sånt just nu i Swedbank eh, och framförallt det man kan ta med sig. Det är att banksektorn är hårt pressad och det är väldigt mycket nu som är väldigt oklart som vi behöver reda ut under förmodligen större delen av 2019. Så att mer om banker, det kommer det att bli framöver. Det kan du nog räkna med. Här var i alla fall lite om den penningtvätten som har varit i Swedbank under första kvartalet. Och Jag gör som så att jag lämnar dig med det. Få igång diskussionerna. Vad är dina tankar och idéer? Vad har du för en uppfattning? Har vi någonstans nått botten eller är det här början på någonting mer? Och hur agerar du? Så kan vi hjälpa varandra försöka reda ut det här. Och så säger jag lycka till med dina eventuella bankinvesteringar. Tack! Vi ses igen framöver.